veldig bra. Ja, jeg dro pusten litt igjen nå, Olof. Det Tony Gibson igjen, som referee. Og som der taler om for dem. Inn I det siste av hva som gjelder. Lyd mine instruksjoner. Til punkt og prikka. Ok, Micke, vær med nå, for denne gruppen kommer å være dynamit I upptakten. Lindblad som ju börjat karriär så lysande bra med 15 raka segrar. Hade ju en mycket fin knockout-seger över Steve Panel. Ser ni alltså den felvända, skevhänta southpaw-stilen på Bomani Parker. Och Lindblad är tufft ute, direkt till attack. Han går åt rätt håll. Ja, han gör det. Går väck från Bomanis vänstreslägge. In och följer lite på varandra. Kolla huvudena. Rammar ihop. Här är Tobbe Gibson. Här är spännande öppningsminuter nu. Kort fin höjre. Med borta I Lindblads ringhörna. Lindblad söker sig efter honom. Ja, passar för den. Ja, passar för den, ja. Pröver att lura in Micke där. Försöker svepa honom med sin mycket farliga vänster. Han är väldigt bra tränad, Bomani Parker. Syns att han har tagit sin comeback på allvar här. Han, efter den Magdaleno-fighten berättade om, la han av. Och det tog honom mer än 2 år att komma tillbaka till ringen. Och då hade han I november I fjol en technical draw, men I själva verket slog han ut gubben I första ronden. Han traff bra här med sin vänster igen alltså. Micke går fram, försöker krypa. Han försöker träffa med högen, men är för vid. Kom förbi honom. Bomani har truffat det bra, ett par gånger bra till kroppen. Bomani alltså som betyder kriger. På malaviska. Ja, tydligen rötter tillbaka till Malawi. Skön. Ja, bra höger, mycket bra vänster. Ja, tung och rapp vänster. Han har riktigt löd I den vänstern. Och Micke har tagit den några gånger. Faktiskt Bomani som har truffat mest I dessa 2 öppningsminuterna. Och satsar våldsamt på vänster. Och då dyker Lindblad för den och träffar med höger uppercut. Ja, hele tiden skal han gå til venstre. Lindblad passer seg der inne, ikke lene seg frem. Gjør åpning I føpekøts. Og red bra med den venstre kroken halvsvingen. Den derimot tog han. Han I en fight, Lindblad. Ja, det helt klart. En herrans match. Man kunde landa den tunga högen. Det gäller vem som först bombar. Det är Bomani som bombar med sin tunga vänster. Och där är den första ronden över. Tufft, stenhårt.